Nej, en 16, en 14-kanals mixer med 16 effekter som säljer för halva priset. 7-bands EQ, effekter på egen regel och en bra utgångssektion. Och Citronic, det är väldigt hög kvalitet. Det är ett engelskt anrikt gammalt märke. Ett gammalt engelskt märke. Peak-indikatorer, förlyssning med hörlurar där. Gula knapparna, PFL. 16 effekter som sagt, där. Och effekterna har egen VU-mätare. 24 bit effekt. Och VU-mätare där också på masterreglerna. 7-bands EQ. De här utgångarna, masterutgångar. Två AUX-send, FX-send, FX-mute, hörlursutgång och RCA in och ut. Det är inte mindre än 10 monokanaler med line och mic och 2 stereokanaler, eller rätt sagt 3 stereokanaler eftersom den här 2-track är också där. Så det är faktiskt inte mindre än 16 kanaler. Just det, 16 kanaler. 10 där, 4 där och 2 där. Så det är 16 kanaler. 16 kanaler. Gain. På varje kanal här så finns det gain. High, mid, low. AUX, FX, panorering. På alla de kanalerna. Och på de här med RCA-ingången så finns det bara en volymregel. Two-track in-level. Så där har vi kanal 15 och 16. Och sen effekterna ligger som sagt på en egen regel där. Och sen så kan man också köra FX-send och FX-mute och AUX-send där. Och varje kanal har effektregel och AUX. Så det är AUX och effekt på alla regler. Jo. Citronic som sagt är ett jättefint engelskt märke. Som har funnits sedan 70-talet.